Mitt namn är Ludvig Kapanen. Jag är retail- och konsumentanalytiker på ABG. Och Jag har fått den stora äran att presentera nästa talare. för dagen. Det är Håkan Lagerberg, vd på Swedincare. Varsågod. Tusen tack. Trevligt att vara här igen. Det står Håkan Lagerberg och Jenny Garflind, eminenta CFO. Hon är tyvärr inte med idag, men ställ gärna frågor till mig. och kan inte svara på dem, så återkommer jag. Eller Jenny. återkommer Sweden Care. Vi är ett djurhälsobolag och djurhälsa är kanske som en del av er känner till en, en har varit en het marknad de senaste 10-20 åren. Vi är ett lite nischat bolag, har lyckats få försäljning i över 50 länder, både med egna säljbolag och externa distributörer. Har en linje som heter Proden plaque Off som var grunden till varför Swedencare bildades. Som är ett naturbaserat kosttillskott som har påverkan på tandhälsan och munhälsa. Stoppa plackbildning framför allt. Vi har genom åren förvärvat ett bolag på Irland där vi har egen produktion. I slutet av förra året, så, slutet förra året så flyttade vi in i nya lokaler där. och produktionskapaciteten. Djurhälsa och djur, husdjursmarknaden är fortsatt fragmenterad. Och lite anledning till varför vi noterade oss 2016 var att vi vi vill ta en aktivare del på marknaden eh, genom förvärv och vi har gjort några förvärv. Eh, inte så många som vi kanske hade velat göra, men eh, vi är fortsatt eh, aktiva på marknaden och eh, ser positivt för att kunna göra någon transaktioner framöver. Eh, vi har haft eh, en bra tillväxt och eh, väldigt god lönsamhet och ser att vi ska kunna ha det framöver också. Vårt finansiella mål är 2020 som vi satte 2016 när vi omsatte Ungefär 50 miljoner är att vi ska nå 200 miljoner med en 30 ebitda och, och numera ebitda och ebit mer eller mindre detsamma sedan vi gick över till IFRS januari 2018. Förra året så omsatte vi 100 miljoner med ganska exakt 30 ebitmarginal och det krävs som du då själv kan räkna ut en hög tillväxt framöver och eventuellt kryddat med något förvärv. Eh, djur, husdjursmarknaden som sådan har, har växt. Eh, om tar man amerikanska siffror så har, har eh, omsättningen på husdjursmarknaden eh, vuxit sen eh, 1945. Stadigt. Eh, det, det var lite större hopp ska säga, på år, sent 80-tal, början i 90-talet. när Det var det stora skiftet att gå från, från att äta, äta matrester för hundar till att köpa, köpa djur, eh, hundfoder. Um, tar man USA som marknad, så fortsätter den att växa. Uh, 70 av amerikanska hushåll har uh, antingen en katt eller en hund. Uh, och Det har, har, har varit tillväxt de senaste två, två decennierna på, på det också antal djur. Uh, stora skiftet, varför det spenderas mer och mer pengar på husdjur, är att numera så ser i princip alla sina katter och hundar som en familjemedlem och familjemedlemmar vill man ta väldigt väl hand om det gör då att hundar och katter lever längre än vad de gjorde för 20 år sedan och då kommer även om man tar väl hand om dem så blir det åldersrelaterade sjukdomar leder och allt möjligt vilket gör att man då söker både receptbelagda och icke receptbelagda produkter för att komma till rätta med det man kan också säga att alla värderingar som driver, driver vad, vad vi människor äter och, och hur vi vill leva, det för man över på sina husdjur. Glutenfritt, organiskt, mer och mer specialiserade foder kommer framöver. Man vill ha ett speciellt foder för en speciell hundras. Och man vill dessutom ha ett speciellt foder för en viss hundras som är senior eller om den är valp och så vidare. Um, den branschen där vi är verksamma är kosttillskott. Det, det säger man att cirka knappt 50 av alla husdjursägare har köpt någon form av kosttillskott. Och det är ju ett väldigt brett område. Men det är en delmarknad inom hushållsmarknaden som, som, som har hög, har de senaste tio år haft en högre tillväxttakt än övriga eh, eller marknaden. Tittar vi där vi har vår främsta produkt och omsättning, oral hälsa, så är det det område om man frågar hundägare, så vad vill ni komma till rätta med? Var skulle ni vilja hitta någon produkt eller, eller, eller attiralj som kan hjälpa er med det? Då är tandhälsa det viktigaste, eller munhälsa ska jag säga. Det är inte så att man tänker så mycket på hundarnas tänder utan vad man vill komma till rätta med är dålig andedräkt eftersom man numera lever mycket närmare sina hundar i soffor och sängar och etc. Och då gör det att kraftigt dålig andedräkt påverkar omgivningen mer än något annat. En annan intressant aspekt där vi nu kommer att prata om tillväxt i världen är att bara 4 av kinesiska hushåll har ett husdjur och då ska man komma ihåg att man har haft en väldigt kraftig tillväxt i Kina de senaste fem åren på husdjurssidan. Så att det finns väldigt stor potential. Jag får ofta frågor om husdjursmarknaden. Vad händer om det blir lite sämre tider? Och det här är en fråga som man ställde till till ett antal husdjursägare just om man får lite lite tuffare med familjeekonomin. Vad, vad kan du tänka dig att, att att dra ner på och eh, då här i topp så är det att äta ute, sen är det semesterresor och sen går det vidare med, med tv-tjänster och så vidare. Så att <coughs> eh, husdjur är då inte med överhuvudtaget förrän i den här, other, reason, eh, other areas, som är 9 Så att det visar på styrkan i marknaden att oavsett eh, hur ekonomin går, går eh, globalt så kommer eh, kommer husdjursmarknaden att stå sig ganska, ganska säkert. Tittar vi på antal husdjur i världen så är Europa och USA ungefär lika stora. Stora skillnaden på de två marknaderna varför USA är den absolut största marknaden. Det är att en amerikan i, i, i medelspendering på sina husdjur är 1200 dollar. Tittar vi på Europa så är det 600 euro. Och det har egentligen varit så de senaste 10 åren. Båda marknaderna har ökat i spänd, men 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 ungefär eh, relationen dem emellan 50 det, det, har, det har hållit sig. Och tittar vi i Europa så är det kan man säga att norra Europa där vi är och UK Tyskland. Där spenderar man mer än 600 euro. Hoppar vi ner i södra Europa så är det klart lägre. Um, om vi tittar på tillväxten i världen framöver då är ju, eh, Asia Pacific eh, nästan 10 i årlig tillväxt i antal djur. Eh, då Europa och USA är, är klart lägre, men, men dock fortsatt tillväxt. Kina har bland de högsta, högsta, eh, högsta talen. Det, det ligger över 10 i Kina. med, med tillväxten där. Vi är ett litet företag baserat i Malmö. Där sitter internationell försäljning i relationer med externa distributörer. Ja, och som också jobbar väldigt mycket med kunder. Och finansavdelningen, digital marknadsföring. Vi jobbar mycket mer med, med med marknadsföring vad gäller varumärken som vi har eh, globalt. Eh, har lite IT-tjänster it där också. Sen har vi då väldigt många ringar här men det innebär inte att vi är så väldigt många personer. Totalt sett är vi en bit över 30 personer. Vi har eh, två små bolag i Sverige som sköter eh, En person som sköter distributionen i, i Norden. Eh, vi har en, en humanprodukt som vi säljer genom Life-butiker och en del andra hälsokostbutiker som vi säljer härifrån. Eh, sen har vi då eh, UK, ett kontor i Leeds, där vi är fem personer. Irland, där vi då har tillverkning, där är vi 12-13. Eh, USA är, är vi eh, fyra personer just nu, kommer bli fem inom kort. Eh, Frankrike, som täcker en del sydeuropeiska länder, där är vi två. Personer. Och i, i förra veckan startade vi ett eget litet säljbolag i eh, Spanien som ska hantera den spanska marknaden. Men det kommer att vara en person. Anledningen att vi startar ett eget bolag i Spanien är att Spanien är en rätt komplex marknad vad gäller fortsatt regionalt uppdelat vad gäller grossister och väldigt mycket, vad ska vi säga, lite, lite latinsk stolthet. Så att det är väldigt svårt att vi har bra försäljning i veterinärsledet men inte i Pet Retail och går vi in i Pet Retail eller rättare sagt hade vi hittat en ny span eh, extern spansk distributör. Då hade vi lite massa bråk med vår, vår, vår veterinär distributör där. Så nu har vi valt att ta ett nytt grepp själva och eh, ta hand om all försäljning i Spanien och sälja direkt till de större kedjorna, både på veterinärsidan och på pet sidan. Det gör vi framgångsrikt i, i Frankrike och eh, kommer att tillämpa samma metod i Spanien. Vi uh, har produkter till hund, katt och häst. Uh, häst är intressant utifrån volym. Uh, tittar man på värdet i varje fall i USA på kosttillskott så är halva omsättningen är hästprodukter. Inte för vår del. Vi är inte med hästprodukter i USA. men om man tittar på marknaden. Uh, det det som inte är lika bra på hästmarknaden är att det krävs enorma kvantiteter till hästar. Vilket gör att man inte kan ha samma marginaler på produkter som man kan ha till, till hund och katt. Ett nytt område där vi har gått in i är samarbete med fodertillverkare till, till hund och katt. Där man blandar i vår aktiva ingrediens. Och dessutom eh, på påsarna, eh, som är en förutsättning för att vi går in i samarbeten. Eh, på påsarna har vårt varumärke. Eh, ni ser inte det så bra här. Men, men eh, det är ett sätt för oss att nå till hund och kattägare som, som eh, är intresserad av att kanske köpa premiumprodukter men, men man är inte intresserad av att göra så mycket mer än att utfodra sin, sin hund eller katt per dag. Man tycker att det räcker med det och vill inte hålla på att blanda i något annat kosttillskott. Det kan vara en anledning att man är en stor familj och flera, <coughs> flera som utfodrar och då eh, kanske någon glömmer att ge och så vidare. Så att det, det är också en trend inom om vi tittar på fodermarknaden, det är som jag sagt, mer och mer specialiserade foder. Och detta är ett sätt för de här fodertillverkarna att sticka ut. Det finns många foder som säger att de är bra för dental hälsa. Men eftersom vi har ett känt varumärke trots att vi är ganska små så så är vi ett känt varumärke på väldigt många marknader, vilket gör då att de här fodertillverkarna har, har kontaktat oss och gärna vill, vill ha med vår produkt och varumärke. Och, detta är ett, ett varumärke som, som säljs i Norden av Nordens största petretailer Musti, Musti Group, som har köpt upp de flesta retail i Norden, i varje fall i Finland och, och Sverige. Jag har gått in i Norge nu också och dessutom köpt de två största online-retailers i, i Sverige. Eh, Canagan är ett lite bredare märke, säljs i 30 länder. Eh, UK-baserat men, men och har sin största exportmarknad i Japan och där var vi inte säker på att de skulle lansera den här produkten för Cannigan har väldigt många produkter men i ja just Japan som är en väldigt speciell marknad där säljer de bara en, en sorts Cannigan. Eh, eh, men eh, men eh, nu har vi fått besked på att den andra, då, andra sorten som de ska lansera är den här dental Sorten som, som, som där vi är med. och Den kommer lanseras efter sommaren. så Det ser vi, ser vi verkligen fram emot. för det, Den japanska marknaden är extremt viktig och för och, och, oss. Överhuvudtaget. och överhuvudtaget Det här kommer vara, vara en väldigt bra försäljning för oss. Vi sysslar inte med någon form av accessoarer och inte med receptbelagda produkter. Eh. Company timeline startades runt, runt 2000 eh, utifrån eh, den här upptäckten att det var en särskild sorts eh, nordatlantisk alg som heter Ascophyllum som, som har en effekt på tandhälsa. Eh, man patenterade användningen för, för detta till human och, eh, och husdjur. Eh, och eh, började registrera varumärke. Växte i princip bara med att man gav exklusiv försäljning till olika återförsäljare. Det var två personer som drev det. Eh, skickade ut produkter runt om i världen. Eh, 2014 kom jag in i bilden. Eh, de två grundarna skulle pensionera sig. Eh, så då tog jag och två andra över. Eh, de andra två är partners som, som jobbar i styrelsen. Jag jobbar som, som VD sedan 2014. Och, eh, vi la lite ny nya affärsplan vi ville komma lite närmare marknaden. så att vi, eh, vi förvärvade de tre största distributörerna vid den tidpunkten. Det var ju då, eh, Storbritannien, Frankrike och eh, USA. Och I samband med det så, så eh, i de diskussionerna så var det naturligtvis lättare för oss att att komma överens med dem när vi sa att, att vi hade tankar på att göra en, en notering i Stockholm. Det är lite attraktivare för dem att, att sälja sina bolag och till dels få betalt med aktier. Men om det nu blir aktier som man kan omsätta på en, på en normal börs. Därefter köpte vi två bolag. Ett litet produktbolag och sen det här lite större i, i, i Irland där vi fick en bredare produktutbud. Som jag sa, sex egna små säljkontor plus 25 distributörer i över 50 länder. Så det är en del distributörer som täcker flera länder. Och vi själva täcker en del länder mer än där vi finns. Det är så att på vissa marknader säljer vi till till eh, har en distributör till exempel. Japan har en distributör för vetsidan och en distributör för pet retail Där är det inga problem. Eh, andra länder. Normalt är att vi har en distributör som täcker båda kanalerna för att normalt sett när vi går in i en marknad så, så är det först på veterinärsidan. Eh, när man byggt upp efterfrågan på, på, i landet så, så går man över till pet retail och eh, sen så på en del mogna marknader där, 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 där säljs även husdjursprodukter på vanliga apotek. Vi har även gått in i vanlig retail i, i, på en del marknader och det är en utveckling som kommer fortsätta. Eh, tar vi fyra, fem år tillbaka så var det verkligen lågprisprodukter i vanlig retail. Det har ändrats. Eh, utbudet ökar i, i, i alla retailers och, och de vill gärna ha in lite mer premiumprodukter också. Eh, det man kan se, tillväxten för oss och för marknaden som sådan är definitivt pet-retail eh, som, som växer eh, snabbast. Eh, det finns ett antal stora kedjor som är aggressiva. Eh, det finns, eh, finns lite mer specialiserade premiumbutiker eh, som, som drar till sig väldigt mycket försäljning. Och naturligtvis eh, online. Eh, vi jobbar mycket med eh, fortsatt med både business to business och business to consumer mässor. Nu i ny veckan så var världens största eh, hundshow eh, i England, Crafts i Birmingham, då har vi, är vi där. Och både för att naturligtvis visa upp produkterna, men då säljer vi direkt till konsument också. Det har egentligen varit framgångssagan på de flesta marknader vi gått in i. Att vi har varit väldigt aktiva direkt mot eh, husdjursägarna. Eh, sålt direkt. Eh, har egentligen vuxit med rekommendationer. Eh, vi har väldigt lojala kunder som, som, som eh, Både på hundforum och, och, och andra online-retailers ger oss generellt sett väldigt bra recensioner. Och om någon har synpunkter på det så är det inte alltid att vi måste, <coughs> vi måste svara på kundförfrågningar online utan det, det är andra, andra hund och kattägare åt oss. Eh, produkten började säljas så här, det var en pulverprodukt eh, som, som man strör över hund och kattmaten. Har vidareutvecklats en form som vi kallar dental bites som är en form av hund och kattgodis. Och senaste två åren har vi lanserat ut ett, ett tuggben som, som vi har väldigt stora framgångar med. USA har lanserats i främsta marknaden. Har kommit ut på vissa marknader i Europa nu och vi har även börjat lansera den i Asien. Eh, vi hade trott vi skulle vara lite längre förra året men det var lite regulatoriska eh, Problem, Så, inte egentligen problem men att det tar lite längre tid innan man får tillstånd. För det finns rätt mycket reg reglemente på husdjurssidan. Eh, vi säljer ungefär av de här burkarna cirka 1,6 miljoner eh, burkar. Eh, räcker till cirka 0,5 miljoner hundar eller lite till, årlig förbrukning. Det finns ju som ni såg tidigare ungefär 500 miljoner hundar. Så att, <hör> Även om inte alla de här 500 miljoner hundarna och deras ägare är intresserade av kosttillskottsprodukter eller våra produkter så, så är det fortsatt så att vi har väldigt mycket utrymme att växa. Eh, våra andra produkter eh, som, som står för cirka 20 av vår försäljning är eh, olika former av kosttillskott som har, ska hjälpa till med eh, led och rör rörlighet. Eh, skin coat, eh, allmän eh, eh, immunförsvarsboost och även för, särskilt för katter har vi en väldigt bra produkt som som gör dem lite lugnare om de ska vara ensamma hemma en längre tid och kan även som man kan ge kontinuerligt men även som man kan ge vid särskilda tillfällen. Till exempel nyårsafton är ju ett sådant tillfälle där väldigt många hundägare och kattägare har problem. Ett gäng hästprodukter. Storsäljarna där är en magprodukt som är väldigt bra att ta efter. man har fått motsvarigheten. Till, till, alltså om, över 50 av hästar har någon form av problem med och Man kan bara gå på det säga, receptbelagda aktiva preparatet under ett antal veckor. Sen måste man gå över på något annat. och där har vi en väldigt bra produkt som, som både prismässigt och kvalitetsmässigt står sig väldigt bra mot konkurrensen. Eh, vi som är lite nischprodukt eh, finns, som jag sa, över 50 länder. Finns på de flesta eh, online-retailers eh, runt om i världen. Finns på de flesta stora, stora eh, kedjor runt om i världen. Eh, vill ha våra produkter och ner till till, till mer specialiserade individuella butiker. Men eh, om vi tar USA som exempel som då är världens största. Där har vi aktivt valt att inte sälja till de två största kedjorna som heter Petco och Petsmart. De har ungefär 3000 butiker var och det har vi gjort för att när vi lanserade produkterna där eh, så var det på, med, då var inte de stora intresserade. Eh, nu har vi genom väldigt mycket hårt arbete under tio år kommit ut och är det man kallar Independent Pet Retailers. Men då ska man komma ihåg att Independent Pet Retailers det är också stora kedjor. De, de största Independent de har cirka 500 butiker i USA. Och det segmentet vill i princip inte ha produkter som Petco och Petsmart har. Och jag tror det har varit rätt strategi för oss. Vi ser att vi växer extremt fort i USA just nu. Det har blivit ett helt annat momentum i USA sen förra året. Och Naturligtvis online är väldigt stort för oss i USA. Det är vår största kund som heter Chewie.com. Och om man nu tittar på Petco och Petsmart så har de kommit in i en annan problematik med att bara sälja de stora varumärkena och prispressa, vilket gör att det här allmänna man diskuterar både här och i USA med butiksstöd, det har drabbat även husdjurssidan för de här stora drakarna, inte för de mer, de som vi säljer till Independent Pet Retailers, de, de har sina lojala kunder än så länge. Kliniska studier jobbar vi med. Inte, det är kliniska studier, de utförs professionellt och bra av professorer men det är inte alls till samma kostnader som om man tittar på humansidan och receptbelagda produkter. Eh, nu de senaste två åren. 2017 gjorde vi en studie på dental bites, Nu gjorde vi på vår pulverprodukt 2018 och som blev godkänd 2019. Och det var med ambitionen att vi skulle få lov att använda det här märket på våra produkter. Det är en internationell organisation som, som, som eh, om man lever upp till deras krav. Eh, man ska göra två kliniska studier. Det ska, ska visa sig eh, en, en effekt redan efter 30 dagar på mer än 10 då kan man få lov att sätta på den här stämpeln. Det är bra att ha på i de flesta länder, men det är väldigt viktigt i USA. Därför att Där finns det ett antal veterinärskliniker och kedjor som de tar inte in en kosttillskottsprodukt inom oral hälsa om man inte har den här stämpeln. På. Och då kan man fråga sig varför gjorde vi inte det med pulvret först? Det var för att de hade i statuten att det var tvunget att det var produkter som man tuggar. Och, och man tuggar inte så mycket pulver utan det sväljer man. Eh, och så Därför fick vi inte lov att ansöka om VHC tidigare. Men eftersom vi hade vår tuggprodukt med dental bites. Eh, där vi kunde visa att eh, placebo produkten var precis likadan. Eh, där man hade det här mekaniska tuggandet. Och sen hade man den vår produkt där man hade vår aktiva ingrediens. Och vi hade extremt bra eh, resultat på studien. Då accepterade de till slut att även test, äh, köra pulvret och vi fick jättebra resultat för den studien också. Så nu, nu från och med i år så sätter vi på det på, på alla våra pulverprodukter. Eh, och vi har redan märkt att, eh, att individuella veterinärskliniker eh, kontaktar oss eh, eh, på ett helt annat sätt än, än vad de gjorde förra året att de vill, vill ta in våra produkter. Eh, lite siffror. Eh, omsatte, som jag sa nästan 100 miljoner. Tillväxt 16 eh, och Det är vi inte nöjda med. Det ska bli andra siffror i år. Eh, Det år var ett antal anledningar. Vi flyttade fabriken i eh, Irland. Vi fick lite stillestånd där när, vi, när vi, eh, vi totalrenoverade en, en fabrik där. Eh, för Vi var tvungna att byta entreprenör. Vi hade då, som jag sa tidigare lite problem med eh, leveranser runt om i världen av benen. De kom ut senare än vad vi hade räknat med. Vi har dessutom haft lite problem eh, som egentligen inte är regulatoriskt men, men som har blivit lite värre sedan eh, den gode herr Trump har blivit president i USA. Att, att när vi skickar produkter från, från, eh, från Europa så tar det mycket längre tid för oss att få igenom produkterna eh, av, för FDA ska kontrollera. Eh, och utan något egentligen bra argument. Utan det tar bara väldigt mycket längre tid. Och där, där hade vi lite svårt att anpassa det med en del sändningar. Resultatmässigt 29,6 ebit. Har, har en, en väldigt stark kassasituation och soliditet på 83,4 Um, så vi är egentligen i en sits där vi, vi för får ofta frågor om vi ska börja dela ut pengar. Det, det hade vi naturligtvis kunnat göra om vi nu inte har den, hade haft den ambitionen att vi vill göra förvärv. Så än så länge så har, har, har vi sagt i styrelsen att uh, tills vi når de 200 miljoner i omsättningen så, så uh, uh, är det inte aktuellt med, med utdelning. Um, ja, det... Det är väl inget speciellt här som jag inte nämnde där tidigare. Vi, ja. Jag kanske bara ska, jag hopp, kan hoppa fram här bara att visa vad vi säljer i världen. Att vi, är väldigt, vi har bra fördelning runt om i världen. Att, UK Elan är vår största marknad, men där säljer vi då både Proden Plack-Off och våra nutriscience produkter USA är vår största enskilda Proden Plack-Off-marknad. Där ser vi fortsatt väldigt hög tillväxt. Ja. Okej. Okay. Ledsen att jag stressar ja. lite Håkan. Ja, det det. Men vi måste gå vidare ja. med dagen. Och Jag har lite frågor jag vill ställa till ja. dig. också. Eh, några av dem besvarar redan under presentationen, men jag tänker ta några andra ändå. Och så sen som i Q4 nämnde ni bland annat att utvecklingen i Kina har varit fantastisk för er. Kan du gå in lite mer på varför Kina är en särskilt intressant marknad och vad den långsiktiga potentialen kan bli där? Ja, Kina gick vi in i sent 2016. och Från, från där så har det egentligen, har vi haft en fantastisk utveckling. Det, ja, som ser att ser Asien stod för 15 av vår försäljning under 2018. Då var Kina eh, åt, mellan 8-9 och, och Det har då skett på, på, på två år. kan man säga. Eh, potentialen är väldigt hög. för oss. Det är att Vi har varit tidigt in. där. Eh, kineser gillar utländska produkter. Vi har sen, sen vi gick in, eh, nu, eh, enligt vår kinesiska distributör... i varje fall Han presenterade att vi var nummer, den tredje produkten inom oral hälsa i Kina. Både för och eh, hur, när Det söktes på internet. Det var vi nummer tre i somras. Sen har vi gjort särskilda onlinekampanjer under hela hösten. eller egentligen sista Vilket har inneburit att nu är vi eh, nummer ett produkt i Kina. Och, eh, jag får förväntar mig bättre tillväxt än vad vi har haft tidigare. Så Kina kan verkligen bli om. Om 2-3 år så kan Kina vara, vara, kanske inte vara viktigaste, men, men i varje fall topp tre marknad. Intressant. Eh. Och sen länge har ni också ett mål som du var inne på att nå 200 miljoner i 2020. Eh, det inkluderar förvärv. Det är medveten om. Men vad tror du om era förutsättningar att nå dit organiskt? Det blir en utmaning eftersom vi har 100 miljoner kvar på två år. Men, men, men som, som jag sa, vi hade 16 tillväxt förra året. Det kommer att bli helt andra siffror i år. Det, det vet jag redan. Så att jag, jag skulle tro att vi blir lite kort om det målet om vi inte gör några förvärv. Men inte så långt ifrån. Mm. Och när ni tittar och utvärderar förvärv, vilken typ av bolag är det ni söker efter, vilken storlek, geografisk marknad, typ av produkt och så vidare? Framförallt produktbolag, gärna något som kompletterar vår, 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 vad vi har idag. Och vi är väldigt aktivt att vi vill köpa produktbolag som har en försäljning. Vi är inte så intresserade av ett, en, en innovativ produkt som inte har någon försäljning alls. Och det är av den anledningen att det finns väldigt många Eh, produkter på marknaden och hur bra den än är så det är inte alltid man får ut den. Så bevisad försäljning är väldigt viktigt kriterier när vi tittar på, på bolag. Och en sista fråga. Eh, Proden Plack och familjen står ju för den absolut största delen av er försäljning ja. och det patentet såvitt jag vet går ut i slutet på 2021. Ja. Vad tror du att det kommer att innebära för konkurrensen inom segmentet och prissättningen på den här typen av produkter. Eh, vi, ser, vi har patent i 30 länder, vi säljer i 50 och några av våra eh, väldigt bra marknader har vi inte patent. Så att, eh, det, vad ska vi, säga, vi är inte så oroliga, samtidigt är vi medvetna om det, att det kommer komma ut produkter med den här algen och den aktiva ingrediensen. Men vad vi har säkrat upp det och vad vi vet är att vi har den Bästa produkten rent processmässigt framtagen och där har vi ensamrätt med vår leverantör och de är det största i världen på, på produkten. Att få fram den så pass ren och fin. Så, så att det gör att vi inte är så oroliga. Den ska jag säga att det, det kommer säkert komma upp ut en del produkter med, med med den här algen i. Men samtidigt ska man ju då ju veta att konsumenterna efterfrågar vårt varumärke. Vi jobbar väldigt hårt med varumärkesbyggande. Till exempel som vi ser på de här fodersamarbetena. Jag är säker på att det finns dentalfoder som har den här algen i. För vi testar inte alla tusentals dentalfoder som finns i världen. Men, men de kommer ändå, de, de, vi har väldigt många diskussioner om att de vill samarbeta med oss utifrån att ha vårt varumärke på prosen. Okej, okay. tack så mycket. Tack. Bra. <laughs>